Äntligen är det dags för örtagårdens dag här på Botaniska trädgården i Göteborg. I år är det den 19 augusti klockan 11 till 15 och vi från Svenska Örtasällskapet kommer att vara här naturligtvis och guida och sälja planter och fröer och informera om örter. I år är temat medicinalörter, vilket vi tycker är jätteroligt för vi har mycket att berätta om det. Så välkomna hit, jag hoppas att vi ses.